Jag sitter här och väntar på en tjej som påstår att hon inte kan laga mat. Men det stämmer inte. Alla kan laga mat. Vi ska laga lite thailändsk fisksoppa. Lite het och lite god. Sen ska hon få göra en drink medan hon kollar på mig. Det blir nog bra, tror jag. Oj, nu ringer. Nu är jag på väg. Hej! Hej! Välkommen! Tack så mycket. Fick en blomma. Ja, jag lägger den där. Häng jackan där. Jag förkläde, varsågod. Tack. Kom. Okej. Blomman ska ha ett glas och sätta den i. Ja, det ska. Fixar jag. Kan du knyta förklädet? Jag tror det. Ska man knyta det så här? Ja, det ska man. Mm. Och sen så hänger du bara fast slängen eller handduken på sidan. Vi ska göra en liten... Det här gick så där, va? Det där blev jättefint. Det är coolt. Mm. Välkommen Josefin. Tack så mycket. Idag ska vi laga lite fisksoppa. Mm. En thai chowder, en thailändsk soppa med citrongräs, vitlök och chili och lite goda grejer. Okay. Och du ska få göra en fruktdrink som är bra till dig. Av de där frukterna? Av de frukterna. Det finns lite alla möjliga olika. Jag skulle kanske se att du gärna... Melonen är god att göra drink på, mangon är god att göra drink på. Det här är väl kanske inte så gott. Vad heter det? Jo, nej. Vad heter den här då? Ja, det är karamboll. Stjärnskott. Den här är god. En du. Ja, den är god. Mm. Ananas. Du kan nog mixa ner några sådana här också. Det är så här små mini-limeisar. Okay. Så du ska få yxa ner lite frukter. Så ska jag yxa ner lite grönsaker och göra en soppa. Vill du ha en kniv? Det skulle väl vara bra kanske. Den här bra. Vad skulle jag ta? Den här skulle jag ta. Och jag står här då. Så jag, ja, det får du. Jag tänkte också stå här. Ja, vad trevligt. Okay. Kolla. Kola. Massa grönsaker. Liten potta. Ska vi sätta på spisen. Så. Så här kan man ta i också? Ja, det kan du göra. Det är väl gott? Eller? Ja, absolut. Du ska göra så att du skär ner alla frukterna. Ja. Och sen... I den här? Ja, så lägger du dem i den där. Mm. Och sen så lägger du på isbitar och pressar i lite limejuice och goda grejer. Så ska vi... Okej. Okay. Ja, det blir smidigt, jag lovar. Ska jag skala lite rotsocker. Där. Där har vi den. Så. Oj. Så. Titta vad jag är duktig nu, mamma. Så gör jag säger så din mamma att du inte kan laga mat? Ja. Det är därför du inte kan. Men jag kan inte det. Nej, men det är därför. Men det är klart alla kan laga mat. Nej. Hur skulle det ha gått på stenåldern? Ja, men det var därför de var så smala då. De var inte smala, de var ju stora och starka och brottade ner. Ja, men det var, ja, men det var just därför. De bara käkade upp djuren som de var. Liksom. De gjorde ingenting åt dem. Det var så jobbigt att äta dem. Stora. Ja. Det var så svårt att tugga igenom. Ska jag göra så här nu? Huden. Bara så här? Ja, bara yxa ner dem. Fast ta bort skalet så det inte blir skal i... Det är ju lite bra. Nu kommer jag skära mig. Skal i maten. Ja. Nej, det är inget bra. Där har vi den. Så. Så. Okej, skala. Vi får nästan trängas lite du och jag, tror jag. Vad vill du? Kom vänta, här. Vi vrider på den. Det kan vara en bra idé. Så slipper du stå så nära mig. Ja, precis. Du får stå på den sidan, stöja på den här sidan. Jag ska försöka hålla mig. Ja. Mm. Jag ska skala en lök. Det har alla gjort. Kan du det, skala lök? Nej, jag börjar grina. Vad säger du? Jag börjar grina då. Ja, hur gör man det när man är med i film? Hur man börjar grina? Ja. Kan du det? Nej. Ska du stå där? Du kan göra det i masken. Ja, okej. Okay. oj. Det är jättejobbigt. Det beror på. Det är helt från person till person. Sluta. Så där kan man göra till exempel. Ja. Eller så får man så här... Gör de så på riktigt alltså? Ja. De har en kock med varje film som står och skär lök bredvid. Det är sant. Ja, visst. Nej, men de... Ja, ja, typ så. Typ eller så, så använder man så här... tårspray, höll jag på att säga. Tårgas. Mycket tårgaskanoner och så där. Nej, men... Det finns faktiskt ett speciellt stift som är typ som tigerbalsam. Ja. Som du sätter här under ögonen. Under ögat. Mm. Eller under näsan. Så. Ja. Jättestarkt. Ja. Ser du att jag bara kubbar ner allting här nu? Ja, för jag ser att det går väldigt fort för dig och väldigt långsamt för mig. Så ja, att men du behöver inte känna dig stressad. Vet du varför? Nej. För att det ska vara roligt att... Ja, men jag är här för att hjälpa dig. Så du behöver inte sätta bort det här skalet också. Jag äter alltid sådana här med skal. Ja, men... Det är nyttigt. Det tror jag inte du ska göra. Inte? Nej. Vi kör den utan skal idag. Okay. Kan inte göra det. Ja. Så. Det blev inte så mycket kvar av den här frukten, för jag kan inte skala frukt. Så. Det här var gott. Jag älskar råa morötter.
Så jag ska ha lite olja. Oj. Vet du att du blir brun om du äter mycket morötter? Ja, blir man inte röd? Kanske. Röd? Eller orange? Eller orange? Så, lite olja. Och så dunkar vi rotsakerna. Ah. Är du med nu vad jag gör här? Nej. Jag har haft lite olja där och så dunkar jag lite rotsaker. Okej. Okay. Och sen så ska jag på lite fiskbuljongtärning och lite vin. Åh! Oh. Okay. Och sen ska vi ha alla de här smarriga... Ja, smaksättarna som man har en thai chowder. Vi ska ha kokosmjölk, vi ska ha... vi ska ha... Vad ska vi ha limeblad, citrongräs, chili, lite olika sorter chili. Man kan ta i princip vilka som helst, för det ska vara lite brännande hett så där käkar den här soppan. Mm. Jag kommer göra den här jättegrov, det vill säga att det kommer vara liksom... Det kommer vara stora bitar grönsaker, så det finns liksom ingen anledning att stå... Är det bara som för du inte säger. Orkar hacka? Nej, det är det faktiskt inte. Jo. Men det är därför att... Du är väl kanske lite sådär när någon säger till dig laga mat. Nej, det skär jag mig. Säger nej. Du... Inte? Nej. Jag... Nej. Jo. Det är bara det att jag inte... Jag har den talangen. Du har inte den talangen? Men gillar du inte att äta? Ja, jo. Klart jag gillar. Alla gillar att äta, men jag... Nej, men jag vet inte. Men när man... Men alla kan inte vara bra på allt. Nej, det är klart man inte kan, men jag tycker alla som gillar att laga mat måste ju vilja lära sig laga mat, eller hur? Du måste ju vilja... Annars kan man göra det. Det finns mycket annat roligt. Ja, i och för sig. Du har ju lite annat för dig också. Är det inte så? Ja. Vad sysslar du med just nu? Just nu sysslar jag med att ha semester. Det är jätteskönt. Åh, så skönt. Ja, det är kanonskönt faktiskt. Såna här, inte någon... Får jag bara fråga, sån här, kan man... Ja, kan du inte skära i den? Va? Kan du inte skära i den så får vi se hur den ser ut inuti? Så här ser den ut. Så kan man pressa så här? Ja! Bra idé, va? Nej, men du är ju kreativ. Ja. Just nu... Är det inte en premiär alldeles strax? Här, en premiär alldeles strax är det. Var det på fredag? På en svensk långfilm. Ja, som du är med i. Ja, fast vad kul. Jag spelar en biroll. Det är en sån här Romeo och Julia historia. Oj, oj. Så. Ja. Så det är väl roligt. Det var kul. Jag pressar i två till sån här, för jag gillar lime. Varför blev du skådis för? Och inte kock? Ja, det är det som är... Kanske skulle bli kock. Ja. Jag ångrar mig. Bittert. Gör det? Nej, det gör jag inte alls. Därför att jag tycker att det är väldigt kul att spela teater. Alltid gjort det. Det är jätteroligt. Man får säga nästan vad man vill. Eller så får man inte alls göra det. Eller också får man inte göra det. Nej, men så ska man ändå man få det låta som om man fick det. Ja, så det är inte så bra. Nu fick jag alla kärnor, men det gör ingenting heller kanske. Ja, de kan ju bli lite bittra. Nej, men blir det för äcklig så får vi göra en ny. Men jag tror den kommer bli god. Jag slänger den där. Så. Släng den där. Så, nu ska jag ge lite spånk här i den här. Lite vin. Cool. Vad skulle jag ha i mer för frukter, tyckte du? Jag tycker vi kan ha lite isbitar frukter. Mm. Här får lite isbitar frukter. De växer på Grönland. Vad sa du? På Grönland? Ja. Mm. Jag tror de växer på is. Citrusfrukter. Sen tar jag en sån här fiskbuljongtärning. Mm. Ingen kan misslyckas med det. Okej. Gott, va? Så, doink. Sen har jag tagit med mig lite firrar idag. Gillar du kräftor? Oh, jag har två sorter med mig. Jag tror faktiskt... Havskräfta och vanlig kräfta, insjökräfta. Och så har jag med mig marulk. Mm. Nice, va? Oj, nu hade jag ut hälften av isbitarna här. Det var lite vad sa du? Nu hade jag ut hälften. Ah, jag hatar att ta isbitar. De fastnar i fingrarna. Räcker det där? Mera? Ja, jag tar lite till. Jag hade med mig, jag var på semester nu, eller jag var i... Ta lite vatten. I Mexiko. Vad gör du där? Jag hälsar på min pappa, han bor där. Han har restaurang där faktiskt. Är det sant? Ja. Och det erkänner du? Hur går det då? Skitpinsamt. Men det jag skulle komma fram till var att jag hade med mig kräftor dit. Ja, svenska goda kräftor. Mm, i resväskan. Ja. Det var ju en bra idé. Inte. Inte? Eftersom... De sura tullen? På... Ja, de blev skitsura. De undrar... Jag undrade liksom varför jag hade med mig sån här mat när det redan finns så god mat där. De lackade på det helt enkelt. Jag har väldigt problem med den här is, så jag skiter i det här nu. Nu så ställer jag in den här. Hon lackade.
Där. Glass fanns det här. Jo, men den är inte för dig. Ja. Kolla, det här är New Mexican. Ja. New Mexican, en torkad chili. Stark. Jättestark. Vi tar i den i pappas ära här, tycker jag. Ja. Varsågod, pappa. Here we go, daddy-o. Yes. Så. Får jag så här... Kör med den här nu. Kör den där. Ja. Så ska jag, men du får... Men du, vi byter plats. Ja, men det här är ju inte... Okej. Du får stå där. Så ska jag ta... Ska jag bara köra i den så här? Vad sa du? Wow. Hur går det där då? Det är svårt. Du, det här ser jättebra ut. Nej, jag tror den kommer bli... Jag tror det var den där kiwin som jag tog i. Ja, det tror jag också. Skalar du den förresten? Ja, jag gjorde det. Så. Vi tar en. Du, det här går ju... Mamma, jag tror det kommer bli kolla! Jättefint det där. Men du, sådär. Ska de här risbitarna gå sönder också, eller? Ja, helst. Så. Nu kliver upp lite här. Kräftor bara, som vi bara lägger i sig där hela. Det ska ju liksom vara lite grova grejer här. En soppa, jag gillar det. Så här. Du kanske vill... Säg till när du vill prata, så slutar jag mixa då. Ja. Jo, jag sa det. Nej, nu tar vi lite marulk. Yxa ner den också. Kolla vad bra det blev. Säk. Va? Kanon. Har du smakat på den då? Nej, men det ser kan bra. Inte säga att det är det som är huvudsaken. Jag, jag lägger den här då. Vad sa du? Där lägger den. Ja, lägg den där bara. Tack. Vi kan smaka på den. Jag tror att vi ska ha i lite mer pressad limejuice. Ja. Eller? Är den väldigt söt? Den är lite barnslig. Ja, det är lite jättebarnslig. Barnmatspuré. Fanns det i kylskåpet då, eller? Jabbadoo. Är lime nu? Förlåt. Är det jag, det finns eller? Inte där. Här finns. Det där är citron. Ja. Där lime ligger. Ja, men ta en lime också. Förlåt. Mm. Är du med? Nej. Ja. Så, där är mina fäskar. Fäsk! Fäsk i grytan. Dans på Brännebryggen. Ja. Så där, då har jag unge. Citron här. Det här börjar, nu börjar det lukta så där godis. Så det är lite limeblad. Eller ganska mycket. Jag tycker det är gott. Du ska... Så. Doink, där var de. Så ska jag hiva i lite citrongräs. Ska jag ha lite kokosmjölk. Så. Nu hade jag inga färska tyvärr hemma idag, men jag brukar... Det här är... Såna där hade jag också med mig till Mexiko. Har inte i den här i. Såna och citrongräs och limeblad hade jag med mig. Och sån här grön currypasta. Grön currypasta? Och röd också. Vad har man det till då? Det har man i sån här grytor. Det är sån här tom kajai. Ja, men det är det vi gör nu. Det här är inte tom kajai. Det här är den riktiga originalet. Nej. I invented it. Nej, ja. You bet. Tom kajai, det är kyckling i, vännen. Ja, precis. Det här kan man kalla en tom yam då. Ja. Tom fisk. Tom fisk. Så där. Det här kommer bli så smärrigt. Ja. Ja, men kör med den här. Den här igen. Ja. Men vet du vad? Jag tycker det är jätteroligt, för du verkar liksom tycka att det är kul. Men det är jätteroligt. Men... Ja, men då tycker jag liksom då det finns det kanske alla... är för att jag får stå och röra ihop frukter. Ja, men då finns det ju alla möjligheter. Du kan bli en bra kock. Du tror det? Kock, tror jag, alltså. Jag tror det. Ja, bra. Ska lite olivolja nu. Så. Nu kanske den blir jättesur, men då får jag i lite fiskbuljong. Så kan vi inte ha i, men om den blir jättesur så kan vi alltid ha i lite... Kanske kunde jag ha i lite kokosmjölk eller? Eller lite vanlig mjölk, eller jag vet inte om jag har någon soda pop hemma eller läsk, det kan vi kanske det. Det här kommer bli så gott. Jag hade på ett lock här, tror jag. Ska försöka få upp den i burken. Så. Det här var jag jättebra på. Det här får man jättebra armmuskler av. Av att pressa lime, ja. Så. Skulle jag haft en sån här konservöppnare, det tycker jag är sjukt bra. Där var den. Så. Hur funkar den här? Jag brukar inte öppna konservbyxor. Brukar du göra det? Ja. Det är det jag käkar. Nej. Vad äter du för något?
Nudlar är en delikatess. Det tycker jag också, det är gott. Nudlar är jättegott. Nu vill jag smaka. Sitter med samma den var... Jag skojar jo. Bara. Jag skojar bara. Skojar. Oj, förlåt. Smällde jag ut dina framtänder? Mm, jag har stora så jag god? Visst var den god? Ja. Säg inte att den var... Nej, men den var god. Den var jättegod. Jag hade faktiskt 5 i hemkunskap. I hemkunskap? Mm. Det hade inte det var, jag. Det var inte för att jag lagade bra. Jag har en sån här. Jag tänkte själv. Att du skulle torka av. Det finns glas där inne i skåpet. I andra skåpet. Det var... Det finns 4 skåp. Förlåt mig. Börja räkna bort ifrån. Här då, kanske? Ja. Det finns 2 glas. Ska vi ta sån här? Vad sa du? Ska vi ta sån här fina? Ta de här. Det känns mer... Ja, eller du, vänta. Vi tar de små där. Så kan vi göra så här lite... flashy. Mm, ja! Så kan vi liksom... Du skära någon så här snygg frukt och hänga på här kanske. Okej. Okay. Eller jag gör det. Karamell eller... Du kan garnera lite. Vad ska jag göra då? Du kan lyssna på mig för jag har faktiskt en väldigt viktig sak att berätta om min hemkunskap. Ja. Jag fick faktiskt 5. Och det var inte för att jag var duktig. Utan det var för att jag är skitbra på att polera på bänkarna. Bänkarna var klart. Yes. Nu måste hon vara väldigt stolt över mig när jag står i kockprogram. Det är klart. Kristina. Hej Kristina. Från Duvemåla. Nej, hon var ju faktiskt inte från Duvemåla. Så här gör jag då. Vet du hur god den ser ut? Mm. Helt supergod. Men verkligen. Jag vet. Ja, jag tycker den är helt super. Vi kan ha i... Jag får inte så fina. Det finns inga fina blad. Det här tycker jag ser lite tropiskt ut. Mm. Vi kan spola av dem lite så kan vi ha i dem. Som så här, liksom, det där ser ut som purjolök. Drinkpinnar. Det är ananas. Mm, nu vet för men den det som är osäker. Det ser ut som purjol. Så här gör jag. Oh! Ja! Ja, kolla här då. Fan, det här... Det blir sur nu, eller? Ja, det kunde jag ha gjort själv. Men... Ja, men du får lägga mer så här tropiskt. Ja, men ger det inte men nu. Ser du vad fint? Det är jättefint. Det är nu det börjar bli roligt här. Okej, då lägger vi någonting annat då. Ja, sån här, kan man ha i sån här? Den här ser fin ut. Vilken då? Kan man ha i en hel sån kanske? Kanske kan skära en skiva. Men visst ser den fin ut? Så jag får rosa... Nej. Jag men vad frågar du för? För jag, rosa passar bra till det här, ja, tycker jag. Absolut. Då skär jag den här så här. Mm. Tror jag. Eller något. Då har vi alltså kommit hit lite. Har du tidigt kund? En liten stund. Här har vi dragit i chili, morötter, lökar, limeblad, bönor, lite olika fiskar. Spelar ingen stor roll vad man har i. Lite kokosmjölk på slutet, vitt vin, en fiskbuljongtärning. Och den börjar närma sig, men den här ska vi trimma sen. Den är jättevarm. Den var jättegod. Den är ganska nära. Den är jättegod. Mm, sen har vi lite koriander och sådär. Det smakar lite tom kajär faktiskt. Ja, det är samma grundsoppa. Alltså grundsoppan är samma buljong, så jag drar den lite åt sidan. Så. Ja, då så. Jag ska... Hör du, den här var väl fin? Ja, men de är supernice. Jag lägger den... Kan inte du... Gör så här. Va? Vad vill du? Jag kan inte skära den här. Jag skriver fisk med den. Vad vill du? Oj, nu skar jag sönder den. Det var inget bra. Men man kan skära så nära skalet. Nära skalet? Ja. Alltså, om du... Visa nu ska du se värsta trick här. Nej, men jag kan inte skära där. Skur. Kladd. Ser ni Pelle? Här nu? Ser ni? Kamerorna. Så. Här kommer trycket. Så skär man liksom in så. Jag gjorde ju det. Då gick den ju av så här. Ja, men man måste ha lite känsla, lite vilja och lite motivation för att laga mat. Hett! Ta-da! Okej, då gör jag det. Känsla, vilja. Motivation. Akta tassarna nu. Det blir supernice. Supernice. Va? Det blir jättefint. Nej, där var de inte. Här var de. Kom då, så drar vi bort dem här vid bordet. Mm. Sådär. Härligt. Jag tycker att vi ska trimma soppan lite bara. Så, nu ska jag ha lite limejuice. Vi kanske skulle...
bli ett bra team. Jag tror det. Ja, jag kommer ihåg mig. Det var någon som stod och smackade mig i örat. Jag vet inte. Mm. Vi tar och öppnar en burk kokosmjölk till, tror jag. Vi tar en stor burk. Här, kan du öppna den? Det var du bra på. Bra, men jag sådär, har ju katter hemma. Så tar jag lite, jag tyckte vi hade lite väl lite chili, så jag tar lite sån här habanero hot sauce. Den är ganska bra. Det blir starkt som fan. Det gick jättebra att öppna. Det gick sådär. Men, nej, men det gjorde det. Ja, men sådär, du fick inte av dem. Häll i hälften. Upps. Ja. Sådär. Oj. Oj. Blir du rädd nu eller? Va? Det där var väl bra. Mm. Kolla. Det här kommer bli so tasty. Mm. Lite mer va? Ja. Mm, ja. Och då ska du bjuda in kameramannen här. Mm. Ja, det tänkte jag. Mm, då gör vi det. Då gör vi det. Mm. Gå och hämta lite tallrikar åt dem. Okay. Så får de också smaka. Okej då. Men jag hämtar, eller du kan hämta drinkarna och de två tallrikarna. Hur många är de då? Ja, de är nog ett par, tre. 14. 14 och 3, 4, 5, 6 då, det räcker. Jag håller undan här lite, det ser lite stökigt ut här som. Ska de få plats på det? Nej, de får sitta här. Det är väl bra. Ja, det är bra. Mm. Det var bara 4 som fick plats. Tyvärr, ni får bara komma 4 stycken. Häll sådär. Vatten i soppa. Och alla är välkomna. Vi käkar inte upp den. Kom an, kom an. Vi serverar lite då. Vi lägger upp den lite. För den här blir ganska snygg också i och med att den är... Oj, såg du? Vilken drag. Mm, den här var jättegod. Tror du om det där? Ja, tack. Ja, god. Är den här till mig eller? Nej? Ja, nej, men du kan väl dela ut lite. Här nu? Ja, ge det till någon. Så vem vill ha? Ja. Är det någon annan? Sådär. Varsågod. Det är lite färsk koriander. Vill du ha en sked också? Ja, det får du av mig här. Det blir lite fäcke. Nu får du. Jag hade lite koriander i din också. Mm. Här får du. Tack. Visst var den god? Det är jag som har lagat. Ja. Alldeles själv. Kommer ni ihåg nu vad vi hade i den? Va? Ja. Kräftor. Tja, vi har haft i lite kräftor. Jag tog över det. Vi har haft i lite kräftor, lite grönsaker, lite thailändska kryddor, koriander, chili. Det är jättevarmt. Skitenkel smarrig soppa. Tack. Hej då! Hej då!